Men på riktigt nu, på riktigt. Mästaren har toppen på ingenting. Ja då. Det är softis, du puttar inte på mig. Nej, snälla putta på mig. Men whip it. First person, first person. Det där gjorde whip, det där gjorde whip it med flip. Det där gjorde han med flip. Jag tutar. Jag förstår. Oh shit, ja just det, jag har ingen GT, jag har ju på. Jag vet inte varför. Okej. Så whip it landar på varandra. Jag var den enda människan i hela världen som inte klarade den där rampen. Hörni, det är kul. Hörni, vill ni veta en kul grej? Har man sprängt så kan man inte vara med om det. Okej, jag kunde få showen igen som fan. Men på riktigt nu, jag har stuntat, jag har hoppat på varenda så. Alltså, ligger ett jävla gruskorn på. Nice, nu står jag här och dansar. Och där lite. Kom vargen, jag synpar från kicken. Men Spike, på riktigt, Spike körde bara inte. Men på riktigt, Sorry, det var inte meningen. Men fick. Det där var bara för att förstöra. Där kommer Ragge. Vadå då? Alltså jag kör bara race. Kom igen nu, slutsvimmar vi om här. Hej då Whippet! Hej då Whippet! Jag tänker inte säga det nu. Jag säger någonting annat då. Slå mig! Hårt. Slå mig! Det där hoppet var... 10 000 snör, 10 000 snör, 3060, 3060, det här är inte 360 längre, det här är 3600. Nice. Åh, en timme alltså. Åh, jävlar! Det där var jag inte beredd på. Ja, det är inte en timme, men det är ju 10 varv. Det är ju som det säger. Nej, det är inte. Nej, det är 2 varv. Men, det är 10 varv man snurrar när man gör en 3600. Jaha. Jag har just det. Jag är lite trög. Välkommen till Trögfatta Föreningen. Ja, jo, tack. Jag märker. Vice vd, jag. Nej, jag tror att det är verkligen så. Här kommer jag! Jag förstörde det här. Jag förstörde det så jävla hårt. På riktigt. Åh, men på riktigt. Ja. Förra gången var det softis jag stuntade på. Den här gången var det whippet. Intressant. Det var en ganska bra bana. Softis tog alla boosters. Men jag kan inte ligga bakom Figgen när ni är på full. Och Figgen laggar. Han laggade in framför honom. Du, vad gör ni? Hej då! Hej då! Du? Nej, det gör jag inte. Jag är mest röstas idag. Jävlar vad han kan. Jag har inte vunnit alla. Oh, fan. Vet du vad flest innebär? Det. Om du har 10 stycken och sen har du 16 då. Då har du fler än alla andra, för då har du flest. Det där är mina fyra. Åh, alltså... Andra plats, I like. Vad fan kan man för? Vi gör... Jag har också kastat. Jag går! Hej då, Figgen! Nu körde jag på Figgen. Hej då, Figgen. Hej så, Whippet. Hej då, Whippet. Oj, gör så fel. Oj. Vi körde här. På riktigt. Det är softis och whippet som leder. Den här har ju ingen svängradie alls. Oj. Hej Ragge. Där är whippet. Oh! Snibbi! Oh! Hej då Figgen! Jävlar vad han laggar. Alltså simpan. Ja, jag tror det var inte. Och whippet körde in ett hus. Och där kom det en civilbil från ingenstans. Och där kom whippet in i mig. Och där... Whippet! Kom då, körde han en civilbil. Kom så whippet. Kom! Kom så whippet. Nej men, på riktigt. Att bilen stannade i hindret. Först blev
först kör på den och sen bara stannar där in. De bara står och tittar bara. Hello, it's me. Men på riktigt inte vet du. Ni får jättegärna skriva det här, du kan göra så här för att göra det bättre, men skriv helst något sånt så att jag kan ta åt mig det och göra det bättre nästa gång. Bara det där var dåligt gjort, eller du suger för att jag kan inte riktigt göra det bättre med det där gjort fel. Så att gilla jättegärna videon, titta om den, sen får ni jättegärna kommentera också som jag sa. Jag kan göra det bättre eller vad tycker om videon. Så får ni jättegärna gå in på Tobias och Ronjas kanal. Länkar finns i beskrivningen. Och så får ni jättegärna prenumerera och på bussen. Så syns vi i nästa video. Hej då!